Oh, jävlar. Whoa! Your kung fu is strong. Kill an opponent with mid-air kick. Var är vapnen? Där är en. Nej! Nej! Vad fan? Det är när vi kommer så på vapen först. Alltså. Oh shit. Nej. Den där var. Oh jävlar! Oh shit. Fan, hon tog den vägen. Nej, jag vill sluta. Nej, vad fan! Du kan ju rädda dig själv på väggen om du är duktig. Nej. Oh fuck. Nej, jag vill också ha blicky. Blicky. Oh shit, mitt vapen tog slut. Nej, jag kommer inte upp. Försvinn. Det är min. What? Vart tog han vägen? Och jävlar, han masket. Oh, det vill jag ha. Nej, jag har den. Jag har den. Oh shit. Nej. Låt mig vara. Låt mig vara. Nej. Oj, helvete. Oh, crazy ass moment. Oj. Oh, jävlar. Nej. Oh, fuck. Den där är så jävla rolig. Oh, jävla skoda. Nej! What? Jag tar den aldrig. Åh, oh, jävlar! Herregud, mannen. Jävligt var det. Kom hit. Nej. Oh, den här är rolig. Nej, ge mig den. Jag lade den. Nej, inte ormen. Det är inte ormarna. Tacka orm. Jävlar! Nej! Yes! Ah, vad fan! Kan jag såhär? Ah, kan vi få en skit trilla ner? Oh shit. Inte digel. Nej, lämna mig fred. Åh, oh, jävlar vad man flyger. Åh, oh, fy fan. Headshot. Åh, oh, den här är rolig. Oh. Nej, snälla. Jag står här. Hejdå. Nej! Vad fan? Jag har ju lite övertag då, för jag har spelat det här spelet förut, men... Ja. Oh, jävlar! Nej, vad fan, jag tappar mitt vapen. Nej. Oh! Fan, du, jag sköt dig typ 20 gånger med ett jävla hagelgevär. Ja, nej. What the fuck, du flyger ju. Jag tror att det är lite teasing mellan smörda med. Åh, oh, jävlar! Jag sköt dig, jag vet inte hur många gånger med den där. Du sköt dig 2 gånger med den där och jag fucking dog. Åh, oh, jävlar! Nej! Jarrå! Fan, ta dig. Åh, nej. Den här gungar väl. Ja, det gör den. Vad i helvete? Men vad fan? Jag blir högre upp än dig, ju. Dum. Vad? Hur? Vad hände där? Bugger du igenom, eller bugger du igenom marken? Ja. Oh! Nej! Fuck! Nej! Nej! Vad fan? Vänta, låt mig stänga min dörr. Vänta, attackera mig. Okej. Oh shit! Vad fan, jag gjort det. Det var den där banan. Okej. Okej, nu jävlar.
Lite oskyldig här. Kom då. Kan hända att jag glömde det där. Vad den där gjorde. Hur fan ska man överleva det här? Jaha, okej. Okay. Nej, det är inte. Det är fortfarande samma boll som du har typ 7 år sedan. Jag tänkte att säga någon. Vad är den till den här? Nej, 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 nej. Är som till det samma spelet? Google. Okej, let's go. Nej! Ja! Det där är fusk. Jävlar! Nu måste jag väl ändå vinna. Jag har ju slagit dig hur många gånger som helst med det här spjutet. Men kom då, vad fan! Ge mig vapnet. Två är jag. Vad fan, jag slog det 3 gånger. Rakt i huvudet. Oh shit. Oh, den här är rolig. Oj. Kom då. Nej! Oh. Vinner du på det här? Jag spammar ju dig med raketer och så vann du ändå. Det är typ som jag körde, jag vet det. Super Smash. Oh. Eller, oj, vad fuck heter det Smash Bros? Kom då. Ska vi inte du ta? Nej, never mind. Kom då. Jättefarlig. Inte det tomt där. Hörde! Kom då. Nu kommer britterna till. Åh! Fy fan vad snyggt! Åh oh, jävlar! Nej, vad fan? Hur får du tag i den? Åh, oh, jävlar i helvete. Aj, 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 aj. Åh, oh, fy fan, vad ont det där gjorde. Åh, oh, nej. Du låt den där, va? Åh, oh, nej, inte flygande ormar, va? Okej, okay, de är dåliga. Oh, shit. Nej! Åh, oh. Nej, gud. Okej, okay, de här trillar ner när man går på dem. Ja, oh, boy. Du! Tack. Trilla igenom blocken, hallå, vad fan var det där? Det var fullt. Nej, som vet du, när Minecraft-grejen, sploof. Sploof. Nej! Vad fan heter det? Spleef. Spleef, säger jag inte. Dör jag där? Nej, nej. Nej! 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 Men dör du, jag träffar dig hur många gånger som helst! Nej! Du dör, va? Nej, jag har 5 jävla shotgun-skott i magen och du lever fortfarande. Hur är det rättvist, du jävlar? Nej, va? Hallå? Nej, men du... Rakt i ballen också, fan. Ja, oh, nej, kommer han stänga på oss? Ja, oh, det kommer han. Helvete, bro. Kom då. Nej, tack. Nej, satan också. Jag trodde den var lika mycket högre upp. Jag tänkte baita dig lite. Ja, men vad? Oh, va? Man får inte bli arg på spel. Nej, det där var orättvis. Min huvud gick rakt in i spiken. Alltså, du... Fan! Jag kan inte slå dig! Ta ormarna nu. Ja, men gud i helvete. Oh! Rekyljäveln dödar mig. Fan, du har tagit i fatt här, du leder nu. Ja. Jävla ska du dö. What? Okej, okay, jag vann. Okej. Fan, det är Freddy fast. Åh, oh, jävlar. Hej då. Nej. What? Ha, ha, ha.
Vad fan, nu dör du inte. På min skärm så ligger du ovanpå ett block. Nej! Nej, du får inte den. Åh, oh, no. Vad gör den där då? Oj! Tänk på rekylen med de där jävlarna du. Jaha, okej, okay, nice. Vad fan? Aj. Skjut på kedjorna när det är såna där banor. Vad tips. Nej! Nej, fan. Hopp! Nej! Nej! Fucking hell, blocken gör ju ingenting alltså. Det där är så jävla dåligt. Men åh, herregud, satan också. Nej, låt mig vara. Fan också. Vad ska jag göra där, man? Nej, vad fan, de äter mig också. Ja, de äter alla de där jävlarna. Okej. Nej, vad fan. Rakt i huvudet. Det var fint. Nej, oj, aj. Aj! Aj, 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 aj! Kom igen, va? Åh, oh, fy fan vad klent. Jag ville kasta den på, det gick inte. Här är rocket jumper. Nej, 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 akta, nej, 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 aj, fan, ormjävlar! Oh, fuck! Nej! Aj, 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 aj! Åh, oh, herregud. Jävla ormar. Du står att du har 746 ping. Jag? Oh, oh, jävla! Vi alla... Oj, oh, helvete, den där är OP. Nej, den där vill jag ha! Okej. Ja, nu får jag rökar mig till. Nej. Oh fuck. Nej, nej, nej. Ge mig den, ge mig den, ge mig den. Nej. Oh. Din jävel. Aj. Nej. Den där du, den. Låt bli den där. Låt bli den där. Nej! Så jävla svårt att kontrollera vart man vill slå. Nej, mitt vapen. Nej, nej, nej! Ändå står det jämnt alltså, det står 24-25 här. Jävlar. Aj! Kom då. Oh, fy fan! Oh, Ice Age, win the round after all ice is destroyed on an ice level. Tack så mycket. Min! Jag lång! Nej! Ge mig den! Oh shit, vad fult. Nej, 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 nej. Nej, det är så jävla dåligt. Så dör jag mig själv. Kom då. Nej, nej. Åh, vad fan. Bitch. Get out the way. Nej, men vad fan är det här för fusk? Aj! Nej, nej, låt mig vara. Oh!
Åh, fy fan. Nej! Vad i helvete? Jag har inget vapen! Nej, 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 nej. Hoppar och hoppar och... Yes! Nej, men vad fan? Fan, den där kommer vi. Okej! Vad fan? Aj! Var är jag? Och där är jag. Ja, just det, den här kan man väl inte åka igenom? Nej, då dör du. Va? Vad fan? Oh, aj, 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 så kollar jag på dig! För helvete. Den här kan man göra något roligt med. Aj, hörde, låt mig vara. Här får du. Min pistol är för stor, jag sitter fast! Hur kan inte du dö där? Då slås det ju på dig! Jag låter dig fusk. Jävla fuskbisse. Jag sköt rakt igenom dig, vad fan? Nej men, vad får jag vara? Hördu, aj! Jävla... Hördu! Så! Hey. Wow. Jag gjorde lasen där den skulle, vad fan? Det där tycker du om. Oh, what the fuck? Min, jag har en... Nej, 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 nej! Oh, fuck. Hur ska du ta dig an det där? Kan ett vapen komma ner till mig, snälla? Mm, det kanske inte är så bra trots allt. Nej, ta mig inte! Ta mig inte! Nej! Ja! Jävla tur, Nisse, vad fan? Just det. Åh, oh, shit, det regnar. Jävlar! Tänk på rekylen. Den best cooler. Ajt. Smart jag är då. Yes! Nu jävlar ska du dö. Åh, nej. Nej, fan. Men vad fan? Oj, okej. Okay. Det var så jävla dåligt alltså. Du är för OP. Aj aj. Oh shit. Jag tänkte ju ta väggen så gick det inte. Oh, den här blev dumt, dum idé, dum idé, dum idé. Nej, du ska ner där. Nej. Fan, jag träffar inte ett enda skott. Aj, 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 aj. Nej! Yes, det funkar. Ah. Det funkar typ. Oj! Nej, lägg av. One shot kill. Too easy, bro. Vad fan, vad tar jag skador ifrån? Det är ingenting. Här kan du ligga fastklistrad. Kom då. Då. Va? Är du buggad i marken? Jag tror det. Jag kan... Hej! Nej! Men satan, hur är du död? Men! Så är jag. Fan. Jävlar, jävlar! Jag vill inte jobba! Nej, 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 nej! Åh, herregud.
Fan, AK:n är helt galen. Varför får jag det här skitiga jävla vapnet? Nej, jag vill inte vara här. Nej! Förbannade jävla ormar. Du... Alltså, du kan typ bara slå mig, jag kan inte slå dig. Nu får du lite ormar. Nej, jag vill inte ha ormar! Nu får du ormar. Du får också ormar. Jag rocket jumpar härifrån alltså. Det blir intressant du. Kom där. Kom upp här. Jävla hål, det där var inte smart. Fuck! Dö då. Titta Joey. Åh jävlar! Så är det. Va? Hur? Va? Man kan ha så många shotgun-skott men man kan inte ta en AK. Nej, lägg av! GG Noria. Åh, oh, det blir intressant. Aj. Du. Vad? Vad hände där? Aj. Va, hur? Du rörde väggen, vad fan? Ja, man dör inte direkt av lava. Oj, ge mig AK. Nu tror jag. Ja, det här är en M16. En AK. Tror jag den. Hallå, varför tappar jag den? Varför fan tappar jag min vapen? Ja, men du. Slog ju vapnet till mina händer. Ett jävla äckel. Brinn. Nej. Nej, ormar. Nej, vad? Nej. Vad dog du av? Någon jävla orm typ råkade smeka mig, så dog jag. Vad jävlar. Nej men, hoppa då gubbjävel! Så. Jag var här. Den är cool. Va? Hur fan dör du? Eller hur fan vinner du där? Du ser inte mig. Hur fan ska han... Hur når man upp dit? Jag fucking hängde dig. Kom då. Ge mig digen. Åh, för fan, det här var inte smart. Men kan jag träffa ett enda skott med min jävla digen, eller? Ja, herregud. Jag lever. Nej. Du, låt mig vara. Hittel. Aj, satan. Kan jag slå dig? Yeah. Va? Nej! Det är faktiskt lite konstigt att inte du vann där. Aj! Nej! Nej, så! Oh no. You know, I think of the life I'm too competitive. Jag också fick jag inte en... Aj, hallå! Nej, vad hände? Men fan dö! För helvete! Nej, men aj! Jag har ju fucking svärd mot din jävla musket. Vad ska jag göra? Oj, det räcker inte bra. Fan också. Åh, nej! Du försöker inte. Nej! Fan! Jävla satan, vad fan? Men hopp, gubbe. Åh, nej. Aj. Best call. Aj, vad fan. Aj, fan, det gjorde så. Oh, jävlar!
Nej, nej! Förbannade ormar. Vad fan? Fan, tack jultomten. Ja, bra den. Aj! Jag vänder. Nu jävlar ska du dö. Ha? Åh, nice. Ett jävla spjut har jag nu. Fuck you. Tack så mycket. Oh, for fuck's sake. Vad gör jag i den här situationen? Åh, för fuck's sake, inte det där. Och jag rekylar ner mig själv. Åh, jävlar vilken mapp. Nu kan du hälsa hem. Vad är det här? En beagle. Kom då. Ja, men hur fan kan du ta mitt vapen? Det är inte rättvist. Ge mig den, hör du? Nej. Ja, nu är den fast. Ja, nu får ingen ha den. Men, hallå? Varför kan vi inte slå varann? Nej! Nej! Fan, ta dig. Släpp upp mig. Jag får komma med. Ja, fan också. Nej! Nu ska jag bara vänta på att jag får ett vapen här så du kan inte komma upp till mig. Nej, nej. Oh! Men vad fan, kan jag träffa ett skott eller? Oh, va? Va? Hur? Jag gick utanför banan. Oh. Ah, vad fan. Du får en orm i huvudet där innan du dog. Åh, oh, det här ser kul ut. Jingle bells, jingle bells. Jingle my tingle. Nej, vilken tur du har. Hur fan kom du upp dit? Nej, min present! Nej, inte orm! Inte orm! Fuck! Vad kuk jag missade. Okej, ormarna dog, jag guess. Oh! Nej, va? Hur kunde du få den där? Det är hos mig! Nej, du fuskar. Den där var hos mig. Hur kunde du få den? Oh, shit! Kan jag hoppa upp på den där? Kan jag ta den och svinga i lönen som tarpan bananen? Hopp! Ja. Orm igen. Ja. Kom då. Jag har att worka på det. Du kommer aldrig ta mer. Nej! Vad fan? Jag hade gjort fan. Oh fuck. Att du inte är död. Jävlar så jag vet. Vi kan ha ett fredsavtal. Åh, oh, vafan. Absolut inte. Vad är det här? Wow! Vänta, vafan. Den här är över snabbt. Ge mig den! Nej! Fan. Oh. Tur gubbe. Det där var bara tur. Ingen jävla skicklighet. Oh, det här är mitt favoritvapen. Nu jävlar. Men vafan. Den är så jävla OP. Jävla laserkarbon. Karbonkarbin, vad fan är det? Nej. Tack. Ja, njut av ormarna. Vad är det här? Jävlar! Var är jag? Vad fan är du? Ja, ah, för fan vilken tur du har. Nej, jag ska ha en. Nej, vad fan? Smaka orm. Jävlar, nej! Helvete.
Ormjävel, ormjävel! Kan du dö idag eller? Hallå? För satan, den här jävla ormen vägrar ju sluta. Åh, för fan, den där tycker jag inte om. Du, låt mig vara. Aj. Alltså, att du... Du dog 20 hagelskott i ansiktet. Oh. Det där vill jag jävla som helst. Jag har så fett. Du, jag vill ha den där. Smaka svart hål. Den där gunnen skapar ett svart hål mitt i vanen. Det är så jävla roligt. Men, alltså de där ormarna är så jävla värdelösa. Och så missar jag. Skjut mig. Du, den här kanske är lite bättre nytta. Hejdå. Nej! Vad fan. Vi är nästan på 50. Men vad fan. Först till 50, yes. Nej, men vad fan. Fusa. Kan jag få vapen? Dö då! Jag har ju high ground, kom igen! Åh, ja. Aj! Avrättning. Nej! Åh, kul! Ge mig den. Oh shit. Nej! Ja. Nej! Nej, låt mig vara! Nej! Fan! Ja. Jävla helvete, jag var på fel ställe. Du vet vad det här betyder. No. Nej, men det är inte roligt på fan. Automatisk win när man får den. Alltså. Vilken blod. Aj. Nej, men för satan. Alltid de där tråkiga jävla ormarna. Vad är det här för något? Och det är en sån. En sån där som gör väldigt ont. Nu får du dö, hallå. Du, det där är inte rättvist. Jävlar. Men vad snyggt. Det där var skicklighet. Asså. Vad den jävla fan. Det där nu. Fucking hell. Men. Oj jävlar. Okej. Okay, ja. Vad fan. Nej. Varför såg pistolen ut som en svart? Det kan nära snurra med. Åh nej, nu är det bossbana här. Nu kommer det komma en pumpa så ska man ta den. Då blir man boss. Nej fan! Jag trodde inte du kunde ta den. Ja, nu ska jag döda dig. Ah shit i helvete. Aj, vad ont det där gör. Aj. Det här är fan omöjligt. Kolla hur lite skada jag har gjort på dig. Hopp! Aj. Oh, for fuck's sake. Jag fick ner i typ en tredjedel. Det där är så oschysst. Ha. Noob. Noob. Fan, det här är ingen bra vapen. Oh, jävlar. Våga inte. Skulle aldrig våga. Låt den här vara. Jag sitter på det för. Men vad fan. Jag fattade hur du kan tanka så många jävla shotgunskott. Nej, inte heller. Hopp! Vad är det där? Ja.
Oh, oh fuck. Den lompala. Tryck på F. Vad fan? Trollen. Åh nej, det är sån här skit. Nej, jag vill ju vara den! Fan också. Låt mig vara. Jag har inte gjort dig någonting. Jag är snäll. Helvete. Aj, aj, aj. Vad ska du? Kom då. Alltså den här kan ju inte sitta, jag kan ju inte träffa dig. Hallå? Jävla kugan. Vad fan, jag var där först. Åh! Åh, tack så mycket. Ja, det spelar ingen roll. Vad är det? Fuck you. Nej, men för... Jävlar. Jävlar rekyl. Nu vill jag vara boss. Du får inte. Nej! Jag måste skjuta dig med en jävla revolver. Aj. Nej! Shit, vilket dodge. Skjut! Skjut jäveln! Oj, vad jag tänker. Det där är så omöjligt att köra en mot en. Kan inte du bara flyga ut? Men hur i helvete kommer du säga att jag aldrig kan hålla ett vapen? Det där må vara utmatt. Fan, nu fuckade jag det bara för mig själv. Ja! Jävla kul. Nej, man får inte säga. Hej då. Vad fan, du kan ju sånt här skit. Vad i helvete? Dö. Jag vet vad, nu skjuter vi bara hej vilt här. Vad hände, var är jag? Åh, här är jag. Åh, nice, jag vann. Nej, inte igen, vad fan. Åh, den här är rolig. Du, fuck off. Du, det är min tur den här gången. Yes. Åh, oh, fuck. Mest inaccurate sniper, men okej. Okay. Du får i alla fall en sniper, jag fick en fucking revolver. Det kom inte ens till den coolaste. Det finns en där man skjuter och så bara hela skärmen bara exploderar typ. Åh, oh, helvete. Nej. Om du får ha en så får jag också ha en. Njut av anakondorna där nere nu om du trillar ner. Åh, men, nej, du kunde inte gett mig den där så hade jag vunnit. Jag vet inte hur dör jag så fort men du kan ta så jävla många skott. Vart fan är du? Det regnar ormen. Nej! Nej! Hur i helvete vinner du efter det där? Det där är fucking bullshit, kan jag säga. Du fick så jävla många ormar som käkade kanske.
Hej, låt mig vara, vad fan! Nej, hur? Nej! Krävs att du går utanför banan för jag ska vinna. Åh, oh, snyggt. Kom nu, jag har en liten utsikt. Men vad i helvete? Men du tror att du är kaxig nu? Varför har jag en pistol? Jag hade ju en Uzi precis! Alltså fan ta dig! Hur kan jag dö så fort? Vad fan händer med hela Uzi? Nej. Jag får en musket, du får en AK. Jag tappar min gun direkt, vad i helvete? Förbannade jävla skitspel! Hur... Nej, här får du smaka lådan. Nej! Vad fan? Alltså har du typ god mode på eller? Jag förstår inte hur du kan dö. Nej, det har jag fan inte. Nu ska vi se. Så, nu så dog du på en rimlig tid. Vad fan? Aj. Åh, jävla kniv. Ja, fan jag vill ha den. Fan, blått splatter över den här skärmen. Yep, and it's all over the screen. Nej, vad fan. Nej, vänta. Åh, jag blir krossad där. Nej, men förbannade jävla helvete. Hur tänker jag där? Va? Men vad fan? Satte dig på ett skott där. Hasse. Jag är god. Nej. Det är mitt vapen. De har det. Fuck. Det är mitt vapen nu. Fuck. Yes! Jävlas. Min revolver. Nej. Nej, så får du den också. Va? Du sköt mig igenom fucking... Du sköt mig igenom grejen! Kan du snälla trilla in i den där nu, som jag gjorde förra gången? Nej. Dålig idé. Okej då. Nah, fan. Så är jag. Nej! Åh, oh, vilken pose jag gör. Shit. Nämen. Nej, låt bli. Aj! Åh, oh, jävlar! Fuck, vad snabb den var. Ge mig svärdet. Jag ska ha det. Nej, lägg av. Bugger igenom marken. Min. Kuk. Famous last words det där. Kuk. Balle. Nej, lägg av. Vad fan. Jag vet inte om jag vågar. Nej, tydligt är du. Fan, ta dig. Hur fan ska man överleva den här? Man bara hoppar ner och hoppas på bästa. YOLO! Nej. Ja, laser i huvudet då. Det dör man inte av. Nej, men för kul! Ingen. Jag vill inte. Åh nej, låt den där. Låt den där. Hoppla.
Jag blev fan krossad. Nej. Nej! Hoppa då din gubbe! Åh, kuk. Okej, mina awesome parkour skills hjälper mig här. Jag behöver den. Nej. Alltså du, vad ska jag göra? Nej, vad fan. Skills med stor explosion mitt i sören mig. Kom igen. Hopp, nej. Den där trampolinen är inte alls. Hjälp! Aj. Kan ormarna ta dig? Vi jävla värdelösa ormar. Ja, frys. Men vad i helst satans jävla vad dum jag är. Hopp, vad är det hopp? Kolla nu när jag skjuter med den här. Ormjärnan är ju dumma i huvudet. Alltså, fan värdelösa djur. Aj. Nej, men vad fan. Jag vill ha den. Det där är så jävla rottigt. Det är bara jag som får använda den, det är bara dåligt kul. Då ska vi se. Ja, men vad fan! Låt mig ha mitt jävla vapen, hallå! Nix. Mig får du aldrig. Nä. Om du vill ha mig får du komma och ta mig. När som helst nu. Nej. Fan i helvete, vad gjorde jag så där för? Du var onödig. Amen. Jag bort dig nu då. Ge mig. Jag vill ha. Nej, vad fan. Snyggt och prydligt, vän av ordning. Kom där. Hopp! Bam! Kanske bara jag som måste refinera mitt sikte. Kanske där jag kan inte träffa dig. Nej, den här är fan inget så... Jävla satans ormjävlar distraherar mig. Vad är ett svärd för? Va? Nej, det är... Kling! Nej, men vad fan. Åh, snygg pose. Varför blockar du för? Vad fan? För jag är bäst. Jag kan ju inte vinna på något annat sätt. Alltså. Oh! Jävlar! Är du snälla? Yes! Ja, det kan du. Nej, men för fan. Så då sätter jag tänderna i spik istället för att skjuta dig. Du ser mig inte. Nej, du har rätt i. Nu ser jag dig. Nej! Kan du sparka mig då? Men jag kan inte hagelgevära dig till döds. Det är så corruption. Åh, jävlar vad fan gjorde jag på det här. Det blev något coolt, det gick inte alls. Okej. Ibland måste man brute forcea lite. Det är jävla bullshit att du kan vara där uppe men överleva.
Hur fan kan du skjuta mig därifrån, va? Men vad? Satan, jävlar, står jag bam, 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 bam. Och så skjuter du två bursts till mig så jag är död. Aj. Please, Donald Trump, save me. Nä, kuken. Men vafan. fan att du fortfarande är så här jämnt. Nej, fuck off. Vafan. Nej! Oh. Sista, det där var cold. Nej! Jag bad om mercy. Din skärlösa mexikanska. Nej, men vad i helvete. Åh, oh, du! Jävla turnisse, för fan. Nej! Och så får... Alltså, det... Nu jävlar. Jaha, okej. Okay. Ingen vapen för mig då. Nu kommer fan inte nå den. Kan jag stoppa den här? Du, försiktigt nu. Nej! Fan! Yes! Jag vet inte att det var rekyl i den där. Hallå, jag blockar ju. Varför får jag så skitiga jävla vapen för? Nej. Ja, men för satans. Jag får så jävla dåliga vapen. A man never crosses the same river, for he's neither the same man nor the river the same. Nej, jag spelar stickfark istället för att gå över broar. Okej, jag fattar. Helvete. Käka orm. Sådär, det där förtjänar du. Va fan, den slickar mig. Mm. Ja, men såna här ormpistoler alltså, de är så jävla tråkiga. Den sitter fast, hallå! Jävlar i helvete. Oh, jävlar i helvete! Okej. Okay. Fair player, yes. Håll dig på den sidan. Nej, min... Hur kan det komma sig att när du skjuter mig med digel så är det en one shot? Men när jag skjuter mig tre gånger så händer ingenting. Alltså, snälla! Snälla! Nej! Jävla tur! Det är bara lotto det där. Nej, vad fan. Den är också bara lotto i och för sig. Jo. Alltså, du har kört där länge vad jag har, så du vet exakt vad man ska göra med en sån här. Men du leder hem på. Köp, nej, snälla! Nej! Jo. Och kolla, jag är glad. Och du ligger och gråter. Nej, men... Kan jag få snälla döda dig? Hur många gånger har jag skjutit dig? Och du överlever och vinner. Alltså, du var ju typ med att developa det här spelet och så gav du... Ja, men vafan. Så gav du din gubbe såhär perks där. Va? Den enda gången den där var blev rädd av mig. Du sköt iväg mig från vojten och så dog du. Fan, tack så mycket alltså. Nu ska vi se om jag kan döda dig med det här svärdet så du har dödat mig med så ofta. Alla mina vänner är döda. Det var jag kvar. I will kill you. Yeah, sit down. Sit down. What
fan, jag har fluga. Och så sköt jag ett vapen till dig. Bra. Ge mig den där. Åh, helvete. Jävla snigel. Jag vill svara efter det. Du kan inte se mig. Justin Bieber, I'll kiss you under the mistletoe. Nej, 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 kom igen. Nej, nej, sjung. We wish you a merry... Sjung, sjung. Jag hotar dig just nu. We wish you a merry Christmas. We wish you a merry Christmas. We wish you a merry Christmas and a happy new year. Nej, vad fan. Där fick du din jävel. Han hotar inte mig. Då händer det här. Ja, okej, okay, va. Ja, okej, okay. Jag ska hota den alltså. Oh, jävla fan, det där var snälla dåligt. Det var det lilla stället man grejer ner på. Jag får göra samma sak igen! Jag måste sluta hålla på sådär med laserstrålarna. Ska vi köra första till 100 eller? Okej. Ut! Nej! Åh, oh, vad snyggt! Fy fan. Jävla block. Nej, du är så jävla ful. Vad i helvete, jag sköt dig med ett hagelgevär och du vek inte en tum. Du tänker jag stanna här borta. Gjorde du förra gången och du vann. Här kommer du inte förbi. Nej, vad fan. Om jag står här så kanske jag inte blir tagen. Åh, den där vill jag ha. Den där vill jag ha. Jag vill ha den där. Jag behöver den där till varje pris. Nej, så... Nej, hur fan överlever du? Du var ner i lasen. Hur fan kan den döda mig men inte dig? Nej tack. Oh jävlar. Det här kan vara en standoff alltså. Jag kan stå här hela natten. Jag också. Bra. Oh, den där gillar jag inte. Jag vill ha den där, jag vill se gärna ha den där. Men du står ju när jag vaktar. Du är äcklig. Now watch me whip. Now watch me nej. Nej. Now watch me whip. Whip. Watch me nej. Nej. Jag måste gå för alltså. Aj, hur fan, du är inte ens nära mig på min skärm. Bra. Kan inte göra så som jag gjorde förra gången. Aj, vad fan. Skjuta på nasen eller vad? Åh. Åh nej, fuck också. Låt mig vara. Jag har inte gjort det något. This town ain't big for the two of us. Titt ut. Titt ut. Åh! Fan. Cowboy reflexer. Ja, snyggt. Fan, vilket vapen. Nej. Så sitter jag här inne, tack. Mig tar du inte. Jävlar! Det hoppar han inte för! Kula.
Att du inte dör. Att du inte dör. Nej, jävla äckel. Så ja, nu. Ja, du stalker punchade mig. Det var så du dödade mig, vad fan. Skämtar du? Det kan ha något att göra med att du var ett hav av exploderade tunnor också. Aj, aj, jävlar. Oj, aj, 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 rätt i huvudet. Du, nej, mot lik. Fy fan, vad rakt in. Aj, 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 aj. Aj, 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 aj. Jävla tunna följde med mig upp i luften och exploderade på min huvud. Ja, men alltså, den här skiten kan ju inte skjuta. Slänga bort mitt vapen för. Woo! Ja då. Nu är det comebacken här. Nu ska jag vinna. Ja, oh, well, jag tänker inte gå ner dit och hämta fler vapen. Okej, jag ska. Det var inte så bra för fuck's sake. Idiot jävel. Winner, winner, chicken dinner. Käften, käften, äckel, äckel. Där kan du gott stanna. My anaconda don't. My anaconda don't. Om du vinner nu på något jävla sätt. My anaconda don't want none unless you got some for. Ja, men vad fan i helvete! Asså! Jag skjuter en miljon ormar på dig! Och ingenting händer! Du är inne i spiken och du dör inte. Du har ju godmode på riktigt. Nej, men vad i helvete! Du har ju godmode på riktigt! Du var inne i spikarna och du dog inte. Så är det en i alla fall, helvete. Det är inte över än, det är inte över än. Kan jag få det här vapnet, vad fan? Nej, för satan, jag hatar det. All right, det här kan, nej, det här kan jag ju lika väl vara sista. Vad fan, vad var det i jag? Jag knivar dig. Kolla på den här winstreak jag kommer gå på nu. Eat it! Jag var här. Oj, ja, det här är ju lite av ett problem. Well. Nu är kan inte den ta slut? Vi sitter fast nu, vad fan. Ja, jag ser hellre att du offrar dig. Åh, oh, jävlar. Skjut inte inomhus. Vad ska lavan inte ta slut, eller? Nej, vi är fast här för evigt om ingen dödar sig själv. Vad fan? Jag vet vad, jag orkar inte leva. Tack så många. Men det här räknas inte. Den där hungringen räknas inte. Okay. Om du vinner nu så räknas det. Kuk, kuk, kuk. KUKEN! Nej, för fuck's sake, nu har ju du vunnit. Snälla. Jävla helvete. Jaha, okej. Okay. Grattis, I guess. Oh. Nej, det får jag ha den här. Nej, vad fan. Åh, oh, fy fan, hur länge har vi spelat den här skiten nu? Vänta, låt mig kolla. Vi börjar typ 20... Typ en timme. Mer eller mindre. Mm. Wow, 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 wow. Att du inte är död. Så är det. Ah. Blästar ju denna dimension. Kolla på det här. Åh! Oh! Fan vad snyggt!
Fy fan vad snyggt. Oj, oj, oj. Där kan du ha kul. Jävlar, helvete. Vad fan är du någonstans? Jag har ingen fucking jag tror jag kommer dö när som helst. Så. Vad jag trodde jag skulle jetpack Joy Rider i alla fall. Rida mig? Oj, oj, oj. Nej, mannen. Nej, men så missar kastet. Nej! Nej! Hur tänker du nu då? Nej! Ge mig den! Jag vill ha den! Nej! Nej! Jag vill ha den! Hur fan kan du komma loss? Nej! Snälla! Alltså jag hatar dig! Hur kan du komma loss med klistret men inte jag? Det där är en bulle! Gör bort dig snälla. Ah, ispistolen, fan vad nice. Hey. Alltså det där gör ju ingenting. Åh, oh, nice. Va? Du klev i lavan. Oj. Ja, har jag. Vad hände där? Ja, men vad? Merry Christmas! Okej, Herbert. Kan jag träffa ett skott idag? Så är jag. Ja, fan. Jag träffar dig ju. Du laggar så mycket så jag skjuter ditt spöke eller något. It's a lag switch. Okej, bro. Jag vet inte vad du är uppe i. Du står bara till 10. Ja, fuck. Well, nu kommer jag inte upp än. Ingen av oss kommer upp. No one can stop me, I'm all the way down. Hawk Tua. Fuck. Hawk Tua. Ay shit. Hawk Tua. Ay, men Hawk Tua. Sug min Hawk Tua. No, no, fuck. Get on my power level. Nej! Ah. Fan. King of Sticks. Vi får inte veta hur mycket vi har till 10. Oj, aj! Oh, fan, ta den. Hallå, jag har blocken uppe här! Då får jag en jävla revolverjävel. Värdelösa jävla vapen. Jävla äckligt. 99 total kills. Mulch. Ow. Du ser inte mig. Vad fan är det nu? Jag vet att du är här någonstans, men jag vet inte vart. Ja, det där gick inte alltid rätt långt. Ah! Orm! Orma dig! Ha! Men lägg av. Nej, men sug min sug. Min smase. Sug din sug. Ja. Jag har inte ut på skällsord. Mitt. Woho! Åh, oh, jävlar! Vad du? Nej, men hoppa då, gubbe! Aj då. Hjälp, jag vill härifrån! Nej! Vad fan, jag blev krossad!
snögubben här. Jävlar, oh! Nu! Kom inte nära mig med den där satan i gatan. Hallå? Min internet? What? Nej, för fuck's sake. Igen med rekylen. Fuck my life. Tog mina bollar på ena spik. Oh, dåliga nyheter. Nej, hur överlever du det där? Jävla fuskare, hur fan oj, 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 oj. Du har laddat ner hacks. Naa. Jaha. Snälla du. Ah, oh, shit. Yes. Vad är det detta då? The fuck. Nej! Fyra gånger tar det för att fan döda dig med en jävla shotgun. Du då, vad fan? Woo! Fuck! Nu ligger jag och gråter där. Vad gör jag nu? Aj. Ah! Jag är fast här nere. Det är det. Ja men vad fan. Ispistol versus pingel. Åh, inte ett fucking skräll att du vinner den där. And yep, it's all over the screen now. Hopp! Du, låt mig vara. Jag har inte gjort dig något ont. Nej! Alltså, du har sån tur! Nej, det här vill inte jag köra, alltså. Fan vad jag hatar den här. Va? Jag sköt ju bort den! Vad fan får jag? Jag får en jävla kniv. Nej, jo. What the fuck? Du fuskar. Du fuskar lätt. Nej. Vad fan var det där? Ah, shit. Det här är så jävla omöjligt. Alltså. Ja, lycka till med den där jävla pissen i båten. Säg jag hoppar ifrån mitt enda vapen. Aj. Okej, vad bra användning fick av den då. Ja, men sug! Alltså, nej. Holy moly. Alltså, ja, nu blir jag förbannad. Sista banan nu, jag orkar ingen mer.
Nej, jag kommer ju inte kika ut det. Skönt att jag vinner den här. Vänta. Vi gör såhär. Skjut mig så jag är typ halvvägs. Alltså du ser! Vad i helvete? Jag kan komma närmare. Jag kan ställa mig här. Jag missar ändå varenda skott. Men allvarligt jävlar talat. Alltså du ser hur dålig den här är. Det där är fint. Vi kör 25%. 25%. Nej, fuck it, nu kör vi. Nej. Så. Woo! Aj. Nej, jag hade det nästan. Nej, fan, nu orkar jag inget mer då. Sista, eller? Okej, vi kör den här också. Sen ska jag lägga mig ner igen. Jag också. Nej! Okej, en till. Okej, ja. Åh, nej. Ja, inte det här skitet. You're so my ass. Nej, det här skiter vi nu. Ja. Nu stänger jag, nu ska jag något annat. Hörru.